jag om det är så mycket äventyrshus det här, det vet jag inte. Förutom lite konstiga mojänger som står här, så jag har inte råkat ut för så mycket äventyr än. Här står ytterligare en konstig mojäng. Vem är ni? Får jag fråga det? Förståndare här. Och där står ni och smyger bak i kulisserna. Ska man inte välkomna gästerna när de kommer? Det är ett äventyr. Ja, det hoppas jag att det kommer att bli. Och ni söker någonting förmodar jag. Ja, alltså jag söker ju lite upplevelser och äventyr, men jag behöver ju också någon att tävla emot, antar jag, i de här små sakerna och rummen som finns här. Ja, det är inga problem. Vi har folk. Vi har folk. Vi har folk. Ja, då, som gärna ställer upp och tävlar mot er. Vad trevligt. Ja. Är det så att man kan gå och titta på urvalet? Ja, inga problem. Hej. Inga problem. Ska vi göra det då? Ja. Tack. Varsågod. Jag måste också säga det här, att det var ett väldigt fint hus ni har här. Vad har det tjänat för syfte tidigare? Det har varit folk här. Ja, det är det som är skillnaden då. Ja. Ja. Jag skulle gärna vilja se på det där urvalet av människor som ni sa att ni hade. Ja. Här har vi mjölkbudet. Ja. Mjölkbudet. Som har blivit kvar då. Här är en duktig person. Ja. God dag, god dag. Bra. Då skulle jag vilja veta det mot den här mannen jag ska tävla. Vad är första grenen? Det är bowling. Ja, då är vi beredda att köra igång den här bowlingen. Jag är helt klar. Hur är det med dig, Daniel? Ja. Ja, fint att höra. Då ska vi se. Du ska fram i en position här där du har tyngdpunkten. Så där tycker jag verkar fint. Drar vi bak den lite så här. Så hoppas jag att du är med. Och så är det nu så att jag skriker vänster, så sväng vänster då. Okej. Okay. Ja, är du med då? Ja. Kör vi! Kom igen nu då, kom igen! Där ja, så hade vi en liten kvar där borta. Så! Där klarar vi grejen. Mycket duktigt av dig, Daniel. Vet du vad detta innebär? Det innebär att jag vinner grejen. Så nu är det vidare till nästa. Ur den här dumma grejen nu, kör vi! Vilka enkla grenar ni har här. Mjölkbudet hade inte en chans, hade ju fortfarande snurr i huvudet. 15-0 till mig tror jag minst att det måste vara, va? Det är bara att gratulera det där, tycker jag. Tack så mycket. Ja. Det här är en pilbåge. Ja, ser ni. Vad ska vi göra med den? Vi ska gå till den stora banan och skjuta. Ja. Det är mycket lätt. Det gäller bara att träffa. Träff, så att säga. Ja, träff. Ja, det är ju inga problem för mig, men om du tar en liten stund med mjölkbudet och förklarar reglerna och annat, så kan jag gå och sätta mig och ta en läsk. Ja. Ja, varsågod att gå iväg och konferera lite då med er. Ska vi titta? Ja. Ja, mjölkbudet, det ser inte så bra ut efter en grej. Jag leder ganska kraftigt och börjar bli nervös, nu märker jag. Ja, lite grann. Ja, kan jag förstå när man möter en sån väldigt kompetent mottävlare som jag. Det är ju pilskytte nästa grej. Jag har pilen till dig redo. Du ska veta att jag är ingen lätt motståndare. Jag kan ta och lägga handen där. Jag har ju lite erfarenhet av sånt där. Jag vann Wilhelm-Tell-mästerskapen i skolan för 6-åringar från 7-åring. Ja. Jag är mycket, mycket duktig på den här typen av grejer. Gå fram med en bit här nu, för att du kommer ju aldrig att komma upp i min klass ändå. Så skjuter du iväg din lilla pil där så gott du kan. Ja. Är du lite redo där? Jättebra, vad synd om honom. Men det är inte mycket att göra att det är 0 poäng till dig. Nu ska vi se hur jag klarar, men jag får också skjuta iväg igen. Det vankas 30-0 här, tycker jag. Nu tar jag bågen. Inga problem där, vet du. Ser du, ska vi se nu? Ja, det krävs ju sin man för att behärska en sån här båge av glasrör och syntetpapper och grejer. Jag tror att vi har 23 och 40, ja, säg en, jag skalar av lite, vi säger 50 poäng plus 15, 65-0 då, det är inte så bra där, Daniel. Nej. Har du några pengar på dig? Jag har ju inte det. Nej, jag tänkte du behöver ju betala skadestånd till tanten vars hund du sköt ihjäl här borta. Ja. Ja, går du och gör det så ses vi vid nästa gren, tycker jag. Lite smånöjd med den här grejen, kom så går vi. Ja, nu ska det bli boxning, och då kan jag bara nämna detta här, att förr var handskarna fyllda med keramik, lera, hästskor, alla andra saker, spik och dylikt. Men idag har de så att säga blivit mycket, mycket lättare att använda. Man behöver inte bara 4 personer att snurra en handske på en person. Så att det är mycket bättre nu för tiden. Så att nu ska ni verkligen få se på en mycket intressant
boxningsmatch. Ska vi få börja någon gång? Ja, det ska ni verkligen få göra. Ni kan börja precis när som helst. Varför inte börja nu? Hur fort får man slå ner honom för att det ska räknas? Ja, bara ni inte räknar för fort. Då så räknar ni... jag med det. Ja, det kan ni göra. Men ni får inte räkna. Nej, jag förstår. Det gör jag. Jag är domare. Enväldig. Räka. Jag ger mig. Undrar var den var någonstans. Det är Malle, jag bara skojar. 73,5-0 till mig. Seriefigur. Ja, sumobrotten kommer inte alls från Japan, utan den kommer från Halland. Från en liten ort som heter Drevtruta. Och den första duktiga sumobrottaren heter Wilhelm Haga. Han var närmare 80 år när han började med den här brottningen. Och sedan spred det sig runt världen, speciellt i Japan. Och Halland hade många andra. En som heter Gavtrav heter en mycket duktig brottare. Men i alla fall, här ska ni få se på ett fin sumobrottning. Sätt igång, kör! Tjocka klubb! Du vinner, du är alldeles för bra för mig. Ett poäng då till honom. Så kan det gå när man inte är beredd. Vi är fortfarande inne i ringen, så det hade du inte tänkt på. Den lilla fjäril. Ja, bort med hans poäng som han fick tidigare. Så där en 200 till mig, inte minst för den här vackra massen. Så jag gjorde nu det klassiska överraskningsgreppet. Och då tar vi med nästa gren då, lille vän. Det var en enkel match där. Se där, ja. Paintballens grundare var Picasso. Här är ett av hans första verk. Mycket, mycket vackert. Och han är ju känd från många, många duktiga saker som han har gjort. Vi har exempelvis Måsen som röt, Vovens peng, Harald och draken, Jesus och alla de andra. Och så hade han även en mycket, mycket vacker målning som heter Murusmän. Typ på hans eget språk alltså. Men som sagt var, nu blir det verkligen färgstarka saker. Håll i eder. Ja, nu ska ni vara med på en duell när det gäller paintball. En mycket, mycket spännande sak. Det kan sluta hur som helst givetvis. Och jag kan ju säga så här, den där, den är laddad med ankspray. Äkta ankspray? Äkta ankspray. Ja. Så att det blir otroligt mycket bra. Så jag tycker ni ska inta era positioner här framför mig. Jag litar inte på den gubben, så jag har tagit med mig en nackdel. Ja, det kan ni göra. Passar det nu du, räkan? Nu räknar jag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jaså, du trodde jag hade laddat ditt vapen med äkta ankspray, va? Så dum är jag inte, gubbe Linde. Det är ju alldeles för lätt det här. Får du ta och skärpa dig? Så kan det gå, ja. Stick iväg med det, ska du få en ny chans. Vi börjar det. Ja, det tyckte du kanske inte var så roligt i den, nej? Nej. Jag ser vad lite riktig ankspray kan göra. Jag tror att jag i och med denna väldigt taktiska omgång, och jag gjorde precis som det står i alla regelböcker, så fick jag väl en 225 poäng till, tror jag. Så jag är uppe i nästan 600. Det är kanske lika bra att vi går till domaren och ser exakt hur många jag fick. Hur många du har, det vet vi redan. Det är ju noll. Kom så går vi. Jag har bästa mjölkbud. Det gick inte så bra idag. Nej. Tyvärr. Men här står segran. Gratulerar. Tack så mycket. Gratulerar. Jag infriade förväntningarna och höll mig ungefär absolut, på den poängen som jag trodde. Hur många fick jag? 680. Exklusive stilpoängen på slutet. Ja. 20 då. 700. Det är inte illa. Nej, det är inte illa. Jag är nöjd. Jag är mycket nöjd. Ja. Och första pris, det består av en resa till Marstrand.
Och inte bara det, utan då har du verkligen kanske en stor chans att se Oscar den andres spår. Hund. Man vet inte. Jag måste ju säga att med tanke på vem som antagligen ackompanjerar mig på den resan, så är det väl mer tänkt som ett straff än som ett pris. Ska ni inte med själv? Förmodligen. Förmodligen. Blir det tävling där också? Mycket stor tävling. Ja. Nu får ni skynda oss. Ja, du. Ni. Ja, hej. Ja.